Och här är det pucken i mål! Pucken i mål! Joakim! Så känslan att Joakim Tillin... Vi har väl hyllat honom här i genomgående två första perioderna. Det här... Ibland är man är glad att man slipper ta de besluten. Det är ett domslut som är väldigt intressant. Och domarna...